Lektion 1. Samarbete betydelse. Jag förstår ditt perspektiv, men jag tror att samarbete leder till bättre resultat. Det är en intressant poäng. Att arbeta tillsammans kan ge olika idéer. Exakt. Lagarbete resulterar ofta i mer kreativa lösningar. Ja, och det främjar en känsla av gemenskap och stöd. Jag tror att när människor samarbetar lär de sig av varandra. Absolut. Att dela olika synpunkter kan öka förståelsen. Dessutom bidrar det till att bygga starkare relationer inom teamet. Jag håller helt med. Låt oss uppmuntra mer samarbete i våra projekt. Ja, tillsammans kan vi uppnå så mycket mer. Lektion 2. Julföreställningar. Det finns så många musikföreställningar om Jesu födelse. Kommer de ihåg att julen är firandet av hans ankomst? Ja, det är viktigt att hålla det budskapet levande genom musik. Jag älskar hur dessa föreställningar kan framkalla så starka känslor. Absolut. De för samman människor på ett vackert sätt. Ja, det är en underbar påminnelse om julens anda. Jag tycker om att delta i dessa evenemang varje år. De känns magiska. Jag också. Låt oss se till att fånga några framträdanden den här säsongen. Bra idé. Det kommer att bli ett härligt sätt att fira tillsammans. Lektion 3. Shakespeares teater. Du vet, det finns publik som kommer tillbaka varje år för att spela teater. Ja. Huvudattraktionen är att se några av de bästa Shakespeare-pjäserna. Exakt. Hans verk har en tidlös kvalitet som fängslar människor. Absolut. Varje föreställning tillför publiken något nytt. Och atmosfären i live-teater är verkligen magisk. Jag håller med. Det är ett unikt sätt att uppleva hans geni. Dessutom är det en fantastisk möjlighet för skådespelare att visa upp sin talang. Ja, och publiken får njuta av otroliga framträdanden. Jag kan inte vänta på att nästa säsong ska börja. Det är alltid en höjdpunkt. Lektion 4. Valpöverraskning. Han öppnade dörren till sovrummet och en liten valp kom springande ut. Vi blev alla så förvånade och glada över att se det. Jag vet. Valpen var så lekfull och full av energi. Ja, det väckte genast leenden på allas läppar. Det var svårt att inte bli kär i den där lilla glädjebunten. Absolut. Valpar har ett sätt att lysa upp vilken dag som helst. Vi samlades alla för att leka med den. Det var så roligt. Jag kan inte vänta med att se valpen växa och bli en del av familjen. Ja, det kommer att bli en spännande resa för alla. Lektion 5. Karriärråd. Jag känner mig lite vilsen i min karriär. Några råd. Stressa inte. Det är vanligt att man ibland känner sig osäker. Det är betryggande att höra. Vad föreslår du att jag ska göra? Prova att utforska olika alternativ och intressen för att se vad som lockar dig. Det är vettigt.
Jag borde undersöka områden som är i linje med mina passioner. Exakt. Det är viktigt att hitta något som motiverar dig. Jag ska börja forska och överväga nya möjligheter. Stor. Kom bara ihåg att ha tålamod med dig själv under processen. Tack. Jag uppskattar ditt stöd och uppmuntran. Lektion 6. Husdjursvänligt boende. Det dagliga livet är mycket bekvämare med ett husdjur. Jag håller med. Husdjur kan ge så mycket glädje till våra rutiner. Jag måste också hitta ett husdjursvänligt boende. Det är en bra idé. Det är viktigt för er båda att känna sig bekväma. Ja, jag vill se till att mitt framtida husdjur har gott om plats. Absolut. Leta efter platser som har närliggande parker eller promenadområden. Jag ska. Det ska vara trevligt att ha en gemenskap som välkomnar husdjur. Definitivt. Låt oss hålla utkik efter dessa alternativ tillsammans. Tack. Jag är exalterad över detta nya kapitel i mitt liv. Lektion 7. Idrottsutbildning. Denna modell följer det engelska offentliga skolidrottssystemet. Det är intressant. Hur påverkar det elevernas utveckling? Det uppmuntrar lagarbete, disciplin och fysisk kondition. Jag förstår. Dessa egenskaper är avgörande för personlig utveckling. Ja, han såg hur engelska överklasspojkar idrottar med dessa egenskaper. Det är imponerande. Det är bra att ha ett strukturerat förhållningssätt till sport. Absolut. Det förbereder eleverna för utmaningar både på och utanför planen. Jag tror att det är viktigt att främja dessa värderingar i utbildningen. Jag håller med. Låt oss diskutera mer om hur vi kan implementera dessa idéer. Lektion 8. Smekmånadslycka. Jag kan inte fatta att vi äntligen är här i denna fantastiska smekmånadssvit. Det känns som en dröm, eller hur? Utsikten från fönstret är helt fantastisk. Jag har verkligen höga förväntningar på denna resa. Jag vill skapa oförglömliga minnen tillsammans. Absolut. Föreställ dig bara alla äventyr vi kan ha här. Utforska nya platser. Och den här sviten är den perfekta platsen att koppla av efter en rolig dag. Vad tycker du? Jag håller med. Atmosfären är så romantisk. Det kommer definitivt att göra våra minnen ännu mer speciella. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av en middag med levande ljus här. Det låter perfekt. Vi borde göra det bästa av varje ögonblick. Ja, låt oss fånga varje minne och se tillbaka på dem i många år framöver. Lektion 9. Färska ingredienser. Jag måste komma ihåg att hämta några färska kycklingbröst från affären. Definitivt. Färska råvaror gör stor skillnad i matlagningen. Har du några favoritrecept som använder kyckling? Ja, jag älskar att göra wokka med massor av färgglada grönsaker. Det låter läckert. Jag letar alltid efter snabba och hälsosamma måltider. Wokka, det är perfekt för det. Det är snabbt och så tillfredsställande. Vilka kryddor vill du lägga till för extra smak?
Lite soja och ingefära lyfter verkligen rätten. Det måste jag testa nästa gång. Färska ingredienser förbättrar verkligen måltiderna. Lektion 10. Målgrupp. Så, vad tror du att vår målgrupp är för det här projektet? Jag tror att vi måste identifiera deras preferenser noggrant för att skräddarsy vårt tillvägagångssätt. Det är avgörande. Att förstå vad de tycker om kommer att styra vårt innehållsskapande. Exakt. Vi bör överväga deras ålder, intressen och vilka plattformar de använder. Ja, och vi kan också titta på trender i branschen för att hålla saker färska och relevanta. Bra poäng. Att hålla fingret på pulsen hjälper oss att ligga före. Jag tycker att vi borde göra en undersökning för att samla in direkt feedback också. Det är en smart idé. Att engagera vår publik kommer att få dem att känna sig värdefulla. I slutändan kommer att känna vår publik hjälpa oss att skapa mer effektfullt innehåll. Lektion 11. Hotellrekommendation. Så, var ska vi bo under vår resa till centrum? Jag har hört att Hotel Amber starkt rekommenderas för sin fantastiska service och läge. Det låter perfekt. Att vara i stadens centrum kommer att göra det lätt att utforska. Absolut. Vi har tillgång till alla de bästa restaurangerna och attraktionerna i närheten. Och jag har läst att utsikten från hotellrummen är hisnande. Jag kan bara tänka mig att vakna upp till den vackra silhuetten varje morgon. Låt oss boka ett rum där så snart som möjligt för att säkra vår vistelse. Bra idé. Jag vill se till att vi har allt planerat perfekt. Det kommer att bli en sådan minnesvärd resa med ett så bra hotell. Lektion 12. Digital Detox. Jag har funderat på att ta en paus från alla sociala medieplattformar. Det låter uppfriskande. Det är viktigt att koppla bort ibland, eller hur? Absolut. Det skulle ge oss en chans att fokusera på den verkliga världen omkring oss. Dessutom kan vi njuta av vår tid tillsammans utan distraktioner. Exakt. Föreställ dig hur många meningsfulla samtal vi skulle kunna ha. Jag älskar den idén. Det är som en digital detox för våra sinnen och hjärtan. Vi kan använda den här tiden till att utforska nya hobbyer eller läsa fler böcker. Jag skulle älska att dyka ner i några romaner som vi har tänkt läsa. Låt oss sätta en tidsram för vår paus och hålla oss till den. Lektion 13. Kvinnoorganisationer. Har du hört talas om kvinnoorganisationerna i vårt samhälle? Ja, de fokuserar på sina medlemmars hjärtan, händer och hälsa, eller hur? Exakt. De ger stöd och resurser för att stärka kvinnor. Det är så viktigt. Jag älskar hur de främjar välbefinnande och samhällsengagemang. Vi bör överväga att vara volontär eller engagera oss i något av deras program. Jag håller helt med. Det skulle vara en givande upplevelse för oss båda. Dessutom skulle det tillåta oss att träffa likasinnade individer som delar våra värderingar. Och vi kan bidra till att göra en positiv inverkan i vårt samhälle. Låt oss göra lite forskning och ta reda på hur vi kan hjälpa. Lektion 14. Restaurangplaner.
Så vad ska vi göra till middag ikväll? Jag tänkte, hur är det med restaurangen runt hörnet? Det låter bra. Jag har hört att de har en fantastisk meny och mysig atmosfär. Ja, och jag älskar att det är inom gångavstånd. Du behöver inte oroa dig för parkering. Exakt. Vi kan njuta av en skön avkopplande promenad där. Dessutom tror jag att det kommer att vara ett trevligt sätt att avsluta vår dag. Jag kan redan smaka på de utsökta rätterna de serverar. Jag också. Låt oss kolla om vi behöver göra en reservation. Bra idé. Jag vill se till att vi får ett bra bord. Lektion 15. Förändring börjar hos oss. Du vet, jag har funderat mycket på förändring på sistone. Ja, precis. Förändring börjar med oss och vi kan göra skillnad. Jag tror verkligen att om vi står tillsammans kan vi uppnå fantastiska saker. Absolut. Varje liten ansträngning räknas till en större effekt. Vi bör hitta sätt att främja positiva förändringar i vårt samhälle. Det är en underbar idé. Låt oss brainstorma några initiativ vi kan starta. Vi kan samla andra för att gå med i vår sak och skapa en rörelse. Tillsammans kan vi inspirera människor att engagera sig och göra skillnad. Jag är spänd på att se vad vi kan åstadkomma som ett team. Lektion 16. Fitnessmotivation. Jag vill verkligen vara motiverad med mina träningsmål. Det är ett bra tänk. Vad sägs om att hitta en träningskompis? Det är en fantastisk idé. Det skulle göra träningen mycket roligare. Exakt. Dessutom kan ni hålla varandra ansvariga. Jag kommer också att följa mina framsteg för att se hur långt jag har kommit. Det är viktigt. Att föra rekord kan verkligen öka din motivation. Och vi kan fira varje milstolpe tillsammans, oavsett hur liten. Jag älskar det. Det ska bli kul att motivera varandra på vägen. Låt oss sätta upp några uppnåeliga mål till att börja med. Lektion 17. Konstmaterial. Jag har funderat på att starta ett nytt konstprojekt. Det låter spännande. Har du allt du behöver? Inte än, men jag kan kolla en konstbutik eller beställa online. Det är en bra plan. Det är viktigt att ha kvalitetsmaterial. Exakt. Vilka tekniker tycker du att jag ska lära mig för det här projektet? Kanske börja med några grundläggande rittekniker innan du går över till att måla. Det låter som en solid grund. Jag vill bygga upp min kompetens gradvis. Och glöm inte att träna regelbundet för att se förbättringar. Jag ska. Jag kan inte vänta med att börja på denna kreativa resa. Lektion 18. Tiny Ripples of Hope. Du vet, varje liten åtgärd vi vidtar sänder en liten krusning av hopp till världen. Det är en vacker tanke. Det är otroligt hur våra små handlingar kan skapa en så stor inverkan. Exakt. När vi hjälper andra, korsar vi vägar från 1 miljon olika energicentra. Det är som att vi alla är anslutna i detta stora nät av mänskligheten, eller hur?
Ja, och att våga nå ut kan förändra liv, inklusive våra egna. Jag håller med. Ibland är det de enklaste gesterna som ger mest resonans. Tänk på det, den vänlighet vi visar kan inspirera andra att sprida den vänligheten vidare. Absolut. Det är en kedjereaktion som kan leda till betydande förändringar i samhället. Och allt börjar med att en person bestämmer sig för att göra skillnad. Lektion 19. Tjuvar och knep. Har du hört historierna om de 40 tjuvarna? Ja, det har jag. Turister klagar ofta över de knep de använder för att lura människor. Det är ganska fascinerande hur smarta vissa av dessa trick kan vara. Tycker du inte? Definitivt. Det är som ett förståndsspel, men det kan få allvarliga konsekvenser för offren. Precis. Och det är viktigt för turister att vara medvetna om dessa knep. Medvetenhet kan hjälpa dem att undvika att falla i fällor som dessa tjuvar sätter. Det är synd att sådana negativa upplevelser kan överskugga skönheten med resor. Exakt. Att resa ska handla om glädje och äventyr, inte rädsla och bedrägeri. Vi måste dela dessa berättelser för att hjälpa andra att hålla sig informerade och säkra. Lektion 20. Alla öron. Jag är alla öron. Var start dig? Tja, jag har haft problem med att träffa nya människor på sistone. Det kan vara svårt, särskilt när du försöker skapa kontakter. Ja, det känns överväldigande ibland, som att alla andra är i sin egen värld. Jag förstår. Det är svårt att bryta igenom dessa osynliga barriärer. Exakt. Jag önskar att det fanns ett sätt att göra det lättare att ansluta. Att börja med gemensamma intressen kan kanske hjälpa till att bygga dessa förbindelser. Det är en bra idé. Att hitta en gemensam grund kan öppna upp för nya konversationer. Ja, och det kan uppmuntra andra att också nå ut. Lektion 21. Boendeförfrågan. Funderar du på boende för vår resa? Ja, jag skulle älska att bo på ett hotell som är bekvämt och centralt beläget. Det låter som en bra plan. Har du ett specifikt område i åtanke? Jag tänkte att någonstans nära de största attraktionerna skulle vara perfekt. På så sätt kan vi enkelt utforska utan att slösa tid på transport. Exakt. Dessutom skulle det vara skönt att koppla av efter en lång dag med sightseeing. Jag håller helt med. Ett mysigt hotell kan göra stor skillnad i vår upplevelse. Rätt. Jag ska börja leta efter alternativ som passar vår budget. Perfekt. Låt oss se till att hitta en plats med bra recensioner också. Lektion 22. Shoppingkul. Är du redo för en rolig shoppingdag? Absolut. Jag kan inte vänta med att hitta den perfekta outfiten för eventet. Det är alltid spännande att bläddra igenom olika stilar och trender. Definitivt. Jag älskar att testa nya utseenden och vara kreativ. Och det är ännu bättre när du har någon att dela upplevelsen med. Jag håller med. Att handla tillsammans gör att det känns ännu mer speciellt. Låt oss göra en lista över vad vi letar efter innan vi ger oss ut. Bra idé. På så sätt blir vi inte distraherade och missar det väsentliga. Ja,
Och det hjälper oss att vara fokuserade och organiserade. Lektion 23. Mysig reträtt. Absolut. Vad sägs om en mysig stuga nära bergen? Det låter härligt. Jag kan redan föreställa mig det vackra landskapet. Ja, den friska luften och de fantastiska vyerna skulle vara så avkopplande. Dessutom kunde vi vandra och utforska stigarna runt omkring. Exakt. Det skulle vara ett bra sätt att få kontakt med naturen. Och vi kan väl njuta av mysiga kvällar vid brasan. Absolut. Jag älskar tanken på att dricka varm kakao medan vi pratar. Det skulle vara den perfekta flykten från våra hektiska liv. Låt oss börja planera detta äventyr. Det ska bli så kul. Lektion 24. Immigrationsperspektiv. Det är intressant hur människor kan invandra på samma sätt som andra. Ja, det lyfter verkligen fram de delade upplevelserna mellan olika kulturer. Exakt. Alla har sin egen historia och anledningar till att flytta. Och dessa resor ger ofta nya möjligheter och utmaningar. Rätt. Det är viktigt att förstå och respektera deras beslut. Absolut. Invandring kan berika ett samhälle på så många sätt. Ja, mångfald kan leda till innovation och kreativitet. Och det främjar en känsla av gemenskap mellan olika bakgrunder. Låt oss fira dessa berättelser och dela dem med andra. Lektion 25. Festdräkter. Har du kollat in displayen för festkläder på köpcentret? Ja, jag märkte att de vanligtvis har några fantastiska alternativ för varje tillfälle. Det är fantastiskt hur de hänger med i de senaste trenderna och stilarna. Absolut. Att hitta rätt outfit kan verkligen öka ditt självförtroende. Jag håller med. Allt handlar om att må bra i det du har på dig. Dessutom är det roligt att prova olika stilar och se vad som passar dig bäst. Ja, låt oss göra en plan för att shoppa i helgen. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att utforska alla val tillsammans. Det kommer att bli kanon. Låt oss hitta något minnesvärt. Lektion 26. Viktigt att packa. Jag ska se till att packa dessa saker för vår resa. Stor. Är det något mer vi bör veta innan vi åker? Det är viktigt att kolla vädret så att vi kan packa därefter. Bra poäng. Att klä sig efter klimatet kommer att göra vår resa roligare. Och glöm inte att ta med lite lokal valuta för små inköp. Rätt. Att ha kontanter till hands kan vara mycket användbart i vissa situationer. Vi bör också överväga att ta med en bärbar laddare för våra enheter. Ja, det är viktigt att hålla kontakten, särskilt för navigering. Jag är glad att vi planerar detta tillsammans. Det gör allt lättare. Lektion 27. Vänlighet är viktig. Det är tanken och vänligheten bakom handlingen som betyder mest. Jag håller helt med. Intentioner talar ofta högre än handlingarna i sig. Ibland kan även små gester ha en djupgående inverkan på andra. Ja,
Det är de små sakerna som kan förgylla någons dag. Vi bör alltid sträva efter att visa vänlighet, oavsett hur liten. Absolut. Det skapar en positiv miljö och uppmuntrar andra att göra detsamma. Och det påminner oss om vår gemensamma mänsklighet och främjar kontakter. Ja, vänlighet är ett universellt språk som alla förstår. Låt oss fortsätta att sprida den vänligheten vart vi än går. Lektion 28. Chicago-äventyr. Visste du att Chicago är en av de mest kända amerikanska städerna? Ja, det sticker verkligen ut med sin fantastiska Sjölin och rika historia. Det är otroligt hur städer som New York, Los Angeles och Chicago har sin unika charm. Exakt. Varje stad erbjuder något annat, vilket gör dem alla värda att utforska. Jag har alltid velat besöka Chicago för att uppleva dess deep dish pizza och livfulla kultur. Det låter läckert. Dessutom är konstscenen där helt fantastisk. Jag hör att museerna och gallerierna är förstklassiga, perfekta för en weekendresa. Definitivt. Vi borde planera en resa snart för att fördjupa oss i allt Chicago har att erbjuda. Jag kan inte vänta med att upptäcka arkitekturen och njuta av en flodbåtstur. Lektion 29. Röstbrevlådans gränser. Har du någonsin märkt hur vissa system har gränser för hur mycket utrymme som kan användas för individuella röstmeddelanden? Ja, det har jag. Det kan vara ganska irriterande när du oväntat får ont om utrymme. Jag tror att det är viktigt för system att tillhandahålla tillräckligt med lagringsutrymme för viktiga meddelanden. Absolut. Det finns ett antal sätt att hantera röstmeddelanden bättre, som att ta bort gamla meddelanden regelbundet. Det är en bra poäng. Jag glömmer ofta att kolla mitt tills det är för sent. Vi kanske borde ställa in påminnelser för att rensa ut våra röstmeddelanden oftare. Bra idé. Det hjälper oss att hålla ordning och se till att vi inte missar några viktiga samtal. Dessutom kommer det att göra vår telefonupplevelse så mycket mer effektiv. Låt oss göra en plan för att ta itu med våra röstmeddelanden tillsammans. Lektion 30. Matlagningsutmaningar. Jag är inte riktigt den bästa kocken, men jag är villig att ge det ett försök. Det är andan. Att prova nya recept kan vara väldigt roligt, särskilt om de är enkla. Har du några enkla recept du kan dela med dig av? Det gör jag. Vad sägs om att börja med en enkel pastarätt? Det låter perfekt. Pasta är alltid en publikbehagare. Exakt. Du behöver bara några grundläggande ingredienser, och det går snabbt att förbereda. Jag älskar tanken på att göra något gott utan allt för mycket krångel. Och när du väl fått kläm på det kan du experimentera med olika smaker. Jag kan inte vänta med att prova det. Att laga mat tillsammans kan vara en fantastisk upplevelse. Lektion 31. Bröllopstraditioner. Hörde du att hennes strumpeband är blå? Ja, det gjorde jag. Det är en del av det traditionella, något blått för bröllop. Men Susanne behöver verkligen något gammalt för att fullborda sitt utseende. Definitivt. Jag tror att hennes mormors ring skulle vara den perfekta torsen. Det är en vacker idé. Det skulle ge ett sentimentalt värde till hennes outfit.
Exakt. Det är ett härligt sätt att hedra familjetraditioner under en sådan speciell dag. Jag älskar hur bröllop innehåller dessa meningsfulla element. De gör verkligen ceremonin mer personlig och minnesvärd. Låt oss hjälpa henne att hitta ringen och se till att allt är perfekt för den stora dagen. Lektion 32. Cirkusupplevelse. Jag var så nervös när jag såg artisterna på cirkusen. Verkligen. Varför var du rädd att de skulle falla? Det såg bara så farligt ut. Jag kunde inte låta bli att oroa mig för deras säkerhet. Jag förstår den känslan. Men de är otroligt skickliga på det de gör. Det är sant. Trots min oro hade jag det väldigt bra på cirkusen överlag. Atmosfären är så levande och spännande. Det är svårt att inte njuta av det. Absolut. Clownerna och akrobaterna vet verkligen hur de ska underhålla publiken. Jag älskade också djuren. De sätter en speciell touch till upplevelsen. Jag skulle definitivt åka tillbaka igen, även om jag är lite nervös nästa gång. Lektion 33. Resa mardrömmar. Jag hade en mardrömsupplevelse när jag reste nyligen. Nej då. Hur hanterade du det? Jag rapporterade det till flygbolaget och fyllde i ett reklamationsformulär. Det är bra. Det är viktigt att säga till när något går fel. Exakt. Jag ville att de skulle få veta om problemen jag stötte på under flygningen. Förhoppningsvis kommer de att ta din feedback på allvar och förbättra sina tjänster. Jag hoppas det. Det är frustrerande när saker och ting inte går som planerat när man reser. Säkert. Men du tog åtminstone de rätta stegen för att ta itu med situationen. Ja, och jag har lärt mig att alltid dokumentera mina erfarenheter. Lektion 34. Öppen kommunikation. Om du har några frågor, fråga gärna. Tack. Jag uppskattar att du är så öppen med det. Naturligtvis. Jag tror att kommunikation är nyckeln till förståelse. Jag håller helt med. Det gör allt så mycket enklare. Dessutom hjälper det att reda ut eventuell förvirring direkt. Exakt. Jag känner mig alltid mer bekväm när jag vet att jag kan ställa frågor. Det är rätt inställning. Vi bör uppmuntra varandra att dela våra tankar. Ja, det skapar en stödjande miljö för alla. Låt oss lova att behålla denna öppenhet när vi fortsätter att arbeta tillsammans. Lektion 35. Fingerfakta. Visste du att mina fingrar är en del av mina händer? Ja. Det är fascinerande hur våra händer består av så många delar. Jag har 10 fingrar och 10 naglar, precis som alla andra. Det är sant. Våra fingrar är så viktiga för vardagliga sysslor. De hjälper oss att skriva och till och med uttrycka oss. Exakt. Det är otroligt hur mycket vi litar på våra händer utan att ens tänka. Jag tar dem ofta för givet, men de är verkligen viktiga. Ja, att uppskatta de små sakerna kan göra stor skillnad. Låt oss komma ihåg att ta hand om våra händer och fingrar.